välkomna tillbaka till kanalen. Jag hoppas att allt är bra med er. Jag har med mig Johanna idag. Det är så många som har undrat, vem är Johanna? Jo, Johanna är min arbetskollega och en jättegod vän till mig. Och hon var ju med i våra flamingo-video och när vi gjorde sockervalls-videon. Så jag kände, jag behöver hennes hjälp i dagens video. Vet du vad vi ska göra? Nej, vadå? Vi ska göra världens största donut beanbag. Nej. Jo. Och vi ska göra världens minsta donut beanbag. Nej. Jo. Gud vad roligt. Ja, jag tror att det kommer bli hur roligt som helst. Verkligen. Och för att vi ska göra det här så kommer vi behöva de här. Alltså ser ni de här? Det är två stycken donuts handdukar. Och de här har jag beställt hem från iSecrets. Vi har liksom två stycken, så de här ska vi sy ihop. Alltså hur coola är inte de här? Det här kommer bli kanonbra. Det här kommer bli riktigt grymt. Och som vanligt har ju ni chansen att tävla om de här, världens minsta eller världens största. Och det ni behöver göra för att vara med i tävlingen är att tumma upp den här videon, droppa en kommentar i kommentarsfältet varför just du ska vinna. Och glöm inte att prenumerera på kanalen. Ja, oh, det är inte så mycket mer än så. Vi kör igång. Ja. Yes, kör vi. Kör vi. Så det vi behöver ha för att göra det här pysslet är jättesmå ministrumpor. Kolla vad söta. Vad söta. Till världens minsta donut. Sen behöver vi, har även köpt lite så här större strumpor för att kanske göra en som är normal storlek. För att se liksom hur stor skillnad är det mot den världens minsta versus världens största. Vi behöver även nål och tråd. Och sen, självklart, våran älskade limpistol. Den här har du sett mig använda. Den har jag sett. Många gånger. Ja. Den är med. Och lite filttyg för att kunna göra en liten garnering på de här strumpdonutsen. Mm. Perfekt. Ja, vad är det vi ska börja med nu då? Jag tycker vi börjar med den största. Den största. Störst går först. Störst går först. Så vad är första steget? Ja, då lägger vi ut dem mot varandra. Mot varandra, upp och ner alltså. Upp och ner, så insidan utåt. Insidan, så den vita sidan utåt. Och nu måste vi vara jättenoggranna här så att de här ligger exakt. För då kommer det bli mycket, mycket lättare att göra det här. För att vi inte ska missa nu så har vi faktiskt tagit fram synålar. Så att vi nålar ihop den här lite så att den inte glider omkring. För vi ska nämligen göra en grej i mitten av den här donuten sen. Nu har vi nålat hela den här vägen runt. Sen har vi lämnat ett hål där. För där ska vi hålla i alla de här foambeansen sen. Jag vet inte hur många hundra liter det kommer gå i. Men det får vi ta reda på sen. Det lär vi märka. Jajamän. Om ni inte har sett det så har Thomas och jag gjort världens största popcorn beanbag på våra kanal. Den videon ligger uppe nu. Alltså, och Johanna, hon har sett den här. Alltså den var helt sinnes, den var så cool, ni måste gå in och kolla vår alltså. Så högst upp i beskrivningen ligger en länk till klippet. Poppa in på den nu och poppa loss helt enkelt på klippet. Missa inte den. Ja, nu kör vi vidare. Ja, ja. Så vi blir klara med den här donuten. Ja. Ja. Så nu är det dags att börja limma den här. Så vi får helt enkelt teamworka med den här. En limmar och trycker, ja så är det bara att ta sig runt helt enkelt. Ja, ha. Det låter bra. Du får börja. Okej. Okay. Damen först. Ah. Hur gör man då? Ja, så det vi vill göra är liksom att man lägger liksom en sträng med lim och så får man trycka till med fingrarna så att det här sätter sig. Aha. Och så vill vi lämna lite för att kunna sy här också. Vet ni vad? Vi är snart klara med att sy och limma runt. Johanna har jobbat på hur bra som helst. Så du är snart klar? Ja, en liten bit kvar så. Och jag håller på att sy för allt vad tygerna håller för att hinna ikapp Johanna här. Sen när vi har sytt runt hela. Då ska vi liksom, Johanna får förklara, vad är det vi ska göra då? Jo, när vi har sytt runt hela, då ska vi sy ihop den här lilla ringen på insidan. Ja. Som då är själva donuten, så att den ska bli som en donut när den väl är färdig. Så det blir lite som en platt? Eller, ja, liksom så att den är så här platt i mitten, för annars så blir det ju bara en som en munk. Precis, och vi vill ju ha mer än donut. Så det är tur att jag är med Johanna nu som kom på att jag inte hade missat det. Så vi fortsätter ju klart hela donuten och sen så börjar vi med mitten. Yes. Ja. Vet ni vad? Vi är snart klara med att sy och limma runt. Johanna har jobbat på hur bra som helst.
Så du är snart klar? Ja, det är lite mer kvar så. Och jag håller på att sy för allt vad tygerna håller för att hinna ikapp Johanna här. Sen när vi har sytt runt hela, då ska vi liksom, Johanna får förklara, vad är det vi ska göra då? När vi har sytt runt hela, då ska vi sy ihop den här lilla ringen på insidan. Ja. Som då är själva donuten. Så att den ska bli som en donut när den väl är färdig. Så det blir lite som en platt lilla. Ja, så att den är så här platt i mitten. För annars så blir det ju bara en som en munk. Precis, och vi vill ju ha mer en donut. Så det är tur att jag är med Johanna nu som kom på att jag inte hade missat det. Så vi fortsätter ju klart hela donuten och sen så börjar vi med mitten. Yes. Ja, perfekt. Nu är vi snart klara! Det är typ bara några, ja ni ser den här biten kvar att sy ihop. Sen när vi sitter ihop den och då får vi vända den ut och in. Ja. Yay! Johanna sa precis att Malin, du kanske ska skaffa en symaskin. Så att det blir lite lättare, men det kanske inte är någon dum. Tycker ni att jag ska skaffa en symaskin? Droppa en kommentar här nere, hashtag symaskin. Ja, det kanske inte är så dum i det. Nej, jag tror faktiskt att du skulle behöva en. Ja, det kanske är så. Ja. Så jag kan ta mina pussel till nästa nivå. Exakt. Mm-hmm. Alltså jag kommer alltid på såna bra men mindre bra pussel. De tar alltid så lång tid. Jag tror ju alltid att det ska gå så himla fort, men det gör ju inte riktigt det. Så när ni har kollat på det här pysslet, hoppa in på Thomas och min gemensamma kanal Thomas och Malin, där vi gör världens största popcorn beanbag ända in på natten. Missa inte den videon, länk i beskrivningen. Nu är det dags att vända den här rackan ut och in. Ja, det är bara att köra. Wee! Alltså ser ni, den är ju superfin. Nu är den ju väldigt platt. Den har inte någonting i sig, men den är ju jättefin. Nu har Johanna, hon är så grym på det här. Nu har hon sytt runt hela den här. Jag har också hjälpt till, men hon har gjort mesta delen. Hon var sjukt grym på det här. Jag var lite sådär på det där. Så det var tur att jag hade med Johanna. Så vad är det du ska göra nu? Nu ska jag fylla den lite. Men vad ska jag fylla den med? Med lite bomull tänkte vi. Ja, men vänta, jag tror att det här blir. Jag tror det blir ganska bra så det inte. Här! Du får äran. Nu fyller vi upp den här mittenbiten. Kolla! Delen här med bomull. Så det blir liksom som en liten kudde i mitten. Ser ni hur den växer till sig här, den lilla kudden? Här blir ju hur bra som helst. Ska vi nöja oss här? Ja, men jag tror att den är bra. Ja, men den här blir precis igång. Så nu är vi klar med den. Då ska vi sy igen här. Mm. Innan vi får fylla på en foldit. Yay! Så nu syr vi alltså igen den här lilla kudden så att inte all bomull ramlar ut tillsammans. Och när vi har gjort det, då får vi äntligen fylla upp den här världens största donut med beanbag. Alltså jag är så taggad. Jag är så taggad på att fylla upp det här. Nej men ser ni, nu är det ju nästan klart. Kolla vad fint det blev med den lilla kudden här. Och nu är det bara roliga kvar. Nu ska vi fylla den! Som ni ser så står det ju matavfall på de här påsarna. Det är inte riktigt matavfall. Jag och Thomas var och hämtade de här säckarna ute på Bounce. För vi insåg att vi hade ju beställt alla foam beads från Adlibris. De hade inga kvar. Vi tar slut på lagret helt enkelt. Så de här har vi hämtat från Bounce. Nu ska vi se hur mycket vi behöver. Så Johanna håller upp. Och så ska jag börja tömma in lite beads här. Men vi behöver ju nog mer tror jag. Ja, vi får nog vänta mer. Ja, yep. Lite till. Lite till. Alltså ser ni den här? Den är hur cool som helst. Ja, den är fantastisk. Den är verkligen så snygg och den här rosa färgen. Alltså det blir jättebra med den här kudden här. Verkligen. Ja, men nu fyller vi upp den här så att vi kan med gemensan. Så måste vi provsitta sen också. Självklart. Jag tror inte att vi behöver den här mer. Jag tror att den är precis alldeles perfekt. Så det som att vi ska limma ihop den här med limpistolen. Och sen är vi nästan helt klara. Vi ska också bara sätta ihop den här världens minsta donut också. Just det. Men jag tror att den kommer gå lite snabbare än vad den här har gjort. Eller vad tror du, Johanna? Troligtvis, ja. Ja. Så att vi tar våran limpistol.
Vitt, har vi pyssel och så klistrar vi ihop den här donuten. Jajamän. Du får äran. Nu är hela donuten ihoplimmad. Så nice. Johanna, har du varit och tjuvätit på den här nu? Vad har vi sagt om det här? Liten bit kanske. Ja, men jag förstår dig. Den ser verkligen sjukt god ut. Helt smarrig. Åh, vad fin den är. Wow. Ja, jag tror vi måste. Ja, den är superfin. Ja, den är supermysig. Ja. Prosita. Alltså så fin. Vi får ju plats båda två på den här. Ja. Ja. Supermysigt. Ja, men vi är klara med den här. Så nu måste vi göra världens minsta. Vi har köpt de här två bebisstrumporna. Så jag tänker att välj en färg. Ska jag ta en av de här strumporna så vi visar liksom hur en... Nästan en sån vanlig som man köper en köpdonut. Hur stor den är jämfört med världens största och världens minsta som Johanna får göra. Vilken färg tar du? Åh, aprikos! Aprikos! Nice! Jag tror att jag väljer de här blåa här med såhär strössel på. De är supercoola. De är fina. Ja, de är fina. Ja, då sätter vi igång med de här. Så det vi börjar med är att vi klipper av toppen på strumpan. Tackar. Vi klipper av den så här. Det är tjusigt. Och sen tar man liksom mudden. Så viker man ner den. Så här i ska vi stoppa i bomullen. Ta lite så här bomull här. Och så stoppar jag ner den i strumpan. Så där då, nu har jag liksom stoppat i den mängd bomull jag vill ha. Då tar jag strumpan och så trär jag över den. Så där. Och så får jag liksom forma ut den. Titta. Tada! Alltså wow! Alltså ser ni den här? Det är nog den minsta jag någonsin har sett. Har du sett en mindre? Nej, jag tror inte det faktiskt. Den är ju jättesöt. Den blev faktiskt jättegullig. Vad gullig den blev. Och jag har gjort en som är normal storlek. Och ni ser ju. Den ser ju jätteliten ut jämfört med den här också. Så att jag tänker så här, vi ska lägga på lite glasyr. Och sen är de klara. Till glasyren på donutsen så använder jag och Johanna filttyg. Så vi klipper ut en liten glasyrbit och så ska vi limma på den med limpistolen. Och sen är donutsen helt klara. Nu är donutsen helt klara. Alltså Johanna, du måste visa den där. Alltså hur söt är inte den? Ser ni vad liten den är? Den är inte pitty. Alltså kolla. Wow, jättefin. Det blev faktiskt väldigt bra. Ja, är du nöjd? Jo, men jag är jättenöjd. Det är dina instruktioner, de var perfekt. Så nu har Johanna gjort sin första donut. Den var ju supersnygg. Så om du vill vinna den här, så tumma upp den här videon. Droppa en kommentar varför just du ska vinna den minsta jag någonsin sett. Den här lilla söta donuten. Här har jag gjort en i så här, vad ska man säga, originalstorlek. Så här ser man ungefär ut om man går och köper en donut. Faktiskt nu med den här superhärligt med lite strössel på. Och lite blå glasyr. Så vill ni ha den här, droppa en kommentar. Så här ser den ut. Och sen har vi ju den. Oj, oj, oj. Den största. Världens största donut. Beanbag donut. Alltså jag är så nöjd. Alltså den blev galet bra. Den är så himla fin. Och den är så himla skön att sitta på. Den är så himla mysig. Och med den här lilla kudden här i mitten. Ja, jag skulle kunna somna om jag la mig här. Alltså jag tror också det. Alltså den är helt fantastisk. Superbra jobbat. Vilket teamwork. Wow. Ni kan ju även vinna den här stora donuten såklart. Så om du vill vinna den stora donuten, släng in en kommentar varför du skulle vilja ha den här. Så kommer jag dra en lycklig vinnare, eller tre lyckliga vinnare, en vecka efter uppladdningsdatum. Så nu är det bara in och bomba med härliga kommentarer. Så kanske just du kan sätta dig och bara njuta tillbaka till en skön film. Eller läsa en mysig bok på den här i sommar. Dagens pyssel är klart. Världens största donut. Så nöjda, eller hur? Verkligen, verkligen. Sjukt bra jobbat. Roligt att ha med dig i studion, Johanna. Tack för att du vill komma. Ja, men tack själv. Och hon kommer säkert dyka upp flera gånger. Så det är väl inte så mycket mer kvar. Ni kan vinna den här in och tävla med kommentarer. Ja, och
tills dess så får ni ha det fantastiskt bra allihopa. Och hoppas att ni har kickat igång ert sommarlov. Vi ses om en vecka igen. Ha det så himla bra allihopa. Hejdå! Hejdå!